Hallå och välkommen till en ny vlogg här på kanalen. Som ni kanske ser så vloggar jag idag med en helt annan kamera jämfört med vad jag brukar. Det här är alltså en GoPro och jag kommer att köra en vlogg med denna idag för att testa hur det blir ljudmässigt och bildmässigt. För att om bara några dagar så kommer jag att börja sova ute i lastbil. Och då ska ni få följa med på det med den här kameran. Det blir väl för jävla kul. Så jag tänkte vi skulle försöka vlogga lite idag med den här. Och ni ska få följa med. Så ja, vi rullar väl. Come in. I could seat you by the fire. Listen. There's something I must confide. I know I said that it'd be fine. I know I made it look like it'd be alright, but I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter when your answer ain't to God. You can call me killer as you look into my eyes. Nothing but a sinner. You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away.
Sådär, då är vi hemma hos min morsa nu. Jag har ju varit och lämnat av min fru och son på Leos lekland och dottern på kalas. Hon skulle till bowlinghallen här i Kalmar. Så nu tänkte jag att jag skulle gå upp här och ta en kopp kaffe innan innan jag ska hämta dem igen. Och sen hoppas jag även att ni har tyckt om vloggen hittills. Som sagt, jag filmar ju det här med en GoPro 2018. Den är ju precis som GoPro 5. GoPro Black 5 tror jag den heter, va? Skitsamma. Det enda är, jag filmar nu 1080, 60 fps. Tror jag. Och den kan filma i 1444. Det är liksom den högsta upplösningen. Så det är inte full... det är liksom inte full 4K utan heter det 2K, va? Eller något, jag vet inte. Men jag hoppas i alla fall att den här kameran duger till att vlogga med. Eftersom tanken är ju att jag ska ha den här på jobbet. Ja. Men skitsamma, jag ska öppna upp skuffen här nu till hundarna i alla fall så de inte svettas ihjäl. Det blir skitvarmt i bilen. Så, nu har vi varit och fikat lite där. Och ja, det var gött. Lite kaffe, snackat lite skit. Och nu ska jag åka och hämta kärringen då. För de har ju varit där ganska så länge nu. Och dottern ska snart sluta på kalaset där med, så att jag måste åka och hämta dem. Och det är typ ganska så omgående. Dieselknack. Brum! Så. Jag vet inte. Oj, jag kan inte sätta er här. Alltså ni får bara stå där så länge. Tills jag har fått på mig fegsnöret. Så. Nu åker vi. Jag tror inte ni kan stå där länge alltså. Ni kommer trilla. Men skitsamma. Ni får i alla fall... ja, vi får se hur mycket mer jag filmar idag. Den här vloggen blir ju kanske lite konstig. Men det är mycket för att jag vill testa hur kameran är. Både bildmässigt och ljudmässigt. Och i och med att ni faktiskt ska få åka med mig på jobbet sen när jag har fått min egna lastbil. Så är det. Och jag har sagt det 1000 gånger. Jag vet att det är många som kanske inte bryr sig. Men det skiter jag i. La. Kalmar spelar idag förresten också. Mot Göteborg tror jag. Ett jävla liv här i stan. Göteborgare överallt. Trevligt folk. Blåvitt. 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 Ja. Nej, men vi kör och hämtar dem där nu så... ja, jag vill inte sitta och hålla i kameran för fan. Det är skit mycket snutar i stan idag. Visst, de kanske skiter i mig eftersom det är fotbollen de bryr sig om nu. Och alla huliganer. Men. Det är bara jobbigt att sitta så här. Så vi rullar. Sådär då, nu är vi hemma och jag känner nu att det kommer inte hända så mycket mer. För jag menar, klockan är ju för fan 6:15 nu, va? Så det blir redigera den här vloggen och se till att den kommer upp. Jag hoppas ni gillar det jag har sett idag. Och som sagt, prenumererar ni inte på min kanal så gör gärna det. För att nu här framöver så kommer jag att fixa lite videor ifrån när jag jobbar helt enkelt och ligger ute i lastbilen. Jag kommer att köra hela Sverige så att ni kommer få se mig på många olika ställen. Dagliga rutiner, vad gör man i en lastbilshytt liksom på kvällarna när man inte har någonting att göra. Hur gör man på morgonen med tvätta sig, borsta tänderna, hur funkar det med mat liksom, hur gör man när man äter, vad äter man för någonting smidigast, lastning och lossning och så vidare och så vidare. Koppla från, släp och hela den här biten. Ni fattar. Så i alla fall, prenumererar ni inte så får ni göra det. Och lämna gärna en tumme upp. Eller ner. Gör vad ni vill, jag bryr mig inte så mycket om tummarna upp eller ner. Kärlek till er. Ha det gött. Hej!